Vad kan man göra då som man kanske inte gör på andra ställen? Vi använder det mycket exempelvis inom obstetriken på ja, kvarhållande placenta andra förlossningsskador där vi normalt kanske lägger en RSI. Så för våra ST-läkare och, och även andra så, så slipper de liksom tänka tanken att behöva ställa sig med en RSI. Utan det går alldeles utmärkt att lägga ja, 5 mg marka in plus 20 mg Fentanyl eller eh, 30 mikrogram Klonidin så får man en väldigt bra eh, blockad där gynekologen kan göra det de behöver. ungefär. Men kvar En kvarvarande placenta tar ju ofta kanske 15-20 minuter och det funkar väl för det. Och I vår logistik där patienterna inte behöver ligga på UVA utan de kan gå direkt upp till till förlossningen igen och återbördas med familjen, så är det en ytterligare fördel. Eh, och jag kan inte ens påminna mig när jag sövde en kvarhållen placenta senast. Eh, så det, det tycker vi i alla fall att det fungerar väldigt bra. Tittar man i litteraturen så är det väldigt svårt att hitta. Jag hittade en papper från 97 där man presenterar på eh, OAA-mötet i London just där man hade gjort en serie. Så jag tror att folk gör det lite grann, men det är inte så himla lätt att hitta olika studier där man, där man använder spinal på exempelvis obstetriska komplikationer. Vi använder det även på små ingrepp, sårevisioner, amputationer lägger vi också sådana här kombinationsspinaler. Vi lägger inte epiduralen till exempel på stora amputationer, lårben, underben. Det är ju inte visat att man direkt har någon effekt, åtminstone inte konklusivt än, där man har effekt att lägga epiduralen en-två dagar innan. Och då, så sedan många år tillbaka så då lägger vi en, en, en markain, klonidin, fin spinal till alla amputationer. Och, eh, I studier så är det ofta att man kombinerar de där med, ofta med epiduraler, att man lägger in olika medel, klonidin till exempel. Eh, men vi gör det som spinal. Och, eh, det fungerar bra hos oss. Jag är lite anhängare av pre preemptiv, <hör> preemptiv Jag tror mycket på det, att släcker man ut all smärta så blir den smärtan som kommer sen eh, lättare behandlad. Och spinal är oftast väldigt bra på det, att släcka all smärta. Den tar aldrig halvsidigt och den är lätt att lägga. Alla kan lägga den. Eh, och När den tar så tar den alltid bra i stort sett. Så jag gillar spinal. Eh, I och med att man använder, man kan reducera markainet genom att lägga till fentanyl eller klonidin eh, så lämpar det sig också väldigt väl att kombinera spinal med sövning. Det görs på en del sjukhus, tror jag. Vi gör det väldigt mycket hos oss. Till förmån istället för att lägga epidural. Eller där man kanske bara söver. Där lägger vi till en liten morfinspinal också. För att de ska ha en god smärtlindring efteråt och snabbt kunna komma upp på benen, börja mobilisera och förhoppningsvis också få en kortare vårdtid. Och hos oss så, eh, har vi ganska många ingrepp där vi lägger morfinspinal. Eh, prostatektomier, laparoskopisk kolenkirurgi, där man har en handportas alltså och laparoskopiska hemokoleptomier, lägger vi alltid morfinspinal på. Eh, laparoskopiska nefrektomier. Eh, abdominella, hysterektomier, eh, lägger vi också. Det är den enda vi lägger på. Eh, vaginala hysterektomier Det har vi gjort som dagkirurgi i ett antal år nu. Så där fick jag sluta med morfinspinal. Så där är Desfluranultiva sedan ett antal år. Vilket också fungerar bra. Eh, annars, bukplastik. Stora sårytor. De har ont efteråt. Eh, det lägger vi morfinspinal. Eh, mindre laparatomi. Eh, stora ärebråck som inte är dagkirurgi eh, Får morfinspinal. Eh, öppna galler lägger vi också. De få som är nu för tiden eh, får en morfinspinal. Och, och Det är ju framförallt morfinet efteråt, istället för att lägga en interkostal. Vi hade en stafett för många år sedan som kom och han köpte inte riktigt det där. Han kunde inte hitta i litteraturen att, att morfinspinal var en, en bra metod att lägga vid en öppen galla. Då valde han att lägga en epidural istället. Jag tror inte det finns så mycket stöd i litteraturen för det heller. Dessutom tog den halvsidigt givetvis, och på fel sida. så att Patienten hade ont och kirurgerna var inte glada. Men så kan man göra. Ehm, då kommer vi in lite grann på en annan medicin som vi har använt ett antal år hos oss. Och Det är Ampres, eller två och prokain den gamla en den är väldigt välstuderad. Man har använt den för epiduralt bruk inom obstetriken för att den passerar inte placenta. Man slutade använda den på grund av TRI. Men sen så gjorde man en ny beredning där man tog bort konserveringsmedlet, höjde pH lite grann tror jag. Och det, finns så, det finns som licenspreparat, det är inget svårt att få det på licens, men det finns inte registrerat. Det kanske kommer, jag vet inte. Men vi har använt ett antal år. och Här är en liten annan kurva som visar tid till bromage. och Den första kurvan här... Är sådär, ja, den ja, första, <laughs> första kurvan här är... Titta! Ja, det var i den, ja. Ja, just det. Jag det jag fel. Den första kurvan här är, är Ampres. Alltså två kloroprocain. Den andra kurvan, det är sylokain. Så det är snabbare än xylocain. Den tredje kurvan här borta, det är markain. Så det är ett snabbmedel. Och... Nej, eh, då ska vi se, vi gör så där istället. Det är ett snabbmedel. Men varför blir det så för? Uh, nej. Det är ett snabbt medel och dosen ligger någonstans 40 till 50 milligram. Styrkan är 10 milligram per milliliter. Det gör att man sprutar oftast 4 till 5 ml. Det är egentligen det enda negativa, för att det tar tid att spruta. Det vet nu hur vi är som narkosläkare, gillar inte det. Men annars är det ett väldigt bra medel. Det är praktiskt för kirurgi upp till en timme ungefär. Så det gäller att alla är på tå på salen. Man kan liksom inte stå och vänta på kirurgen i 20 minuter för då blir det inget bra. Och Är det operationer som är runt en timme, ja, då kan man lägga till. Då lägger jag oftast till kanske 15-20 mikrogram fentanyl. Så då, motorblockaden kommer att gå ut. Men, men de får inte ont. Och Då köper man sen kvart-20 minuter till. Så kirurgi upp till en timme. Home ready. I studier, och det tycker vi också, någonstans runt två och en halv timme ungefär. Så det är snabbt och de har liksom ingen urinretention, då, utan då kan de gå hem. Så de ligger inte obstruerade på uva och sådär, utan de kommer upp på benen fort. och Vi använder det mycket i dagkirurgi, men även på inneliggande patienter. Ja, Stentbyte, dubbelgi som är korta grejer. Även inom dagkirurgi, små turbier eller dubbel-j, etc. Små grejer som är korta och på, gärna på sjuka patienter. Sen kommer det, skulle jag tro, snart, eh, prilokain eller gamla Citanest i en tung variant. Eh, det är ju en gammal amid också som försvann och sen så har man gjort om det till en 2% lösning som verkar ju mindre teori i studier. Och som jag tycker är lite intressant för att den har en längre duration upp till, för kirurgi, upp till en och en halv timme ungefär. Och det täcker in ganska mycket kirurgi tycker jag. Så att, äh, det är lite längre då än ampress. Och äh, det har en snabb, förutsägbar äh, effekt om man använder tung. Inte plain när jag har tittat i studier. Jag har inte använt det här själv. Men, men det verkar som att det är den tunga varianten av, av Citanest man ska använda då. Eh, ni som har använt Citanest förut eller om ni fortfarande så vet man ju att man har den här risken för methemoglobinemi, Men det är på doser över 600 milligram. Och, eh, det är inte, vi lägger jättesmå doser så det är ingenting man behöver ta hänsyn till. Man får ingen i studier när man tittar, Man tittar. får ingen direkt mer effekt om man lägger till fentanyl. Och min egen tolkning är väl att prilokainet har en ganska lång duration. Så det kanske inte bidrar så mycket med fentanyl om man lägger till det. Utan det enda man kanske mest får då är biverkan av fentanyl, det vill säga klåda. Home ready är någonstans runt fyra timmar då, i studier. Så sammanfattning, spinalbedömning tycker jag kan vara mycket användbart vid traditionella högriskpatienter, exempelvis i obstetriska komplikationer som frossningsskador. Fentanyl, sufentanil och, och klonidin möjliggör att man kan reducera markain och därmed blodtrycksfall. Vilket gör det ganska användbart. Intratikalt morfin kan vara ett alternativ till att lägga epidural Två kloroprokain fungerar väl för kirurgi upp till en timme. Och nya medellångverkande, som prilocain, är på väg att introduceras för kirurgi kanske upp till en och en halv timme. Ja, jag hoppas att jag inte har tagit hela lunchen nu. Då kommer jag tillbaka till den här som jag började med i latisen. Ja, Efter det här som jag har berättat så tycker jag självklart att man lägger en spinal